Ja, Gunde här. Nu är det snart dags att lägga på vinterdäcken om ni redan har gjort det. Så kolla lufttrycket, dubbelstick om du har dubbelstick. Kolla mönsterdjupet om du har bara vanliga friktionsdäck. Innan du sätter upp till fjälls eller vart du nu ska. En sån här lär ni ju ha. Om inte ni har det. Och sparar ni 5 sekunder per däckbyte. Då är det Formel 1. Klart!